Uppgift 3 så ska vi förenkla ett uttryck som ser ut så där. Vi skriver upp det igen. 3x minus 2, 42 plus 4, 3, nej inte, plus utan minus. Och det gäller att komma ihåg kvadreringsregeln som också finns på formelbrad. 3x ska vara 42 först. Då har vi 3 upphöjt till 2 är 9. X upphöjt till 2 är x upphöjt till 2. Sen 2 gånger 2 gånger 3x och så har vi minus. 2 gånger 2 är 4 gånger 3 är 12 x. Och sen den här sista termen blir alltid positiv. 2 upphöjt till 2, 4. Plus 4 så gångas in i parentes. 4 gånger 3x är 12 x. 4 gånger minus 1 är minus 4. Minus 12 x plus 12 x plus 4 minus 4. Vi har 9 x upphöjt till 2 kvar.